41-årige David Isaac greps 2001. I två år har David Isaac nu varit inspärrad. Han var en man som brann för en förändring i Eritrea. Ett demokratiskt Eritrea där alla röster ska få komma till tals. Jag sa till honom, kan du inte stanna och avvakta till allting är klart? Så, nej, jag vill vara med när det händer saker. Så. Han lämnade tryggheten och sin familj i Sverige. Idag har han suttit fängslad i 10 år. Hejsan, hallå! Och välkomna till Rokta Åsikt. Och som du säkert har förstått så ska jag prata om David Isaac. David Isaac kom som flykting till Sverige 87 från självständighetskriget i Eritrea. Till en början jobbade David som städare i Sverige och fick svenskt medborgarskap 92. David behöll dock sitt eritreanska medborgarskap och har således 2 medborgarskap. Efter krigets slut så började David jobba som journalist. Den 23 september 2001 så greps David i sitt hem. Enligt den eritreanska regeringen så var David Isaac ett hot mot rikets säkerhet. Andra menar att han greps på grund av en artikel. Och om det stämmer att han greps på grund av en artikel, det innebär ett hot mot demokratin. David är fängslad utan rättegång. Och bara där fan sjukt, eller hur? Cellen som David sitter i, den ser ut ungefär så här. Bara 3 filtar, ingen kudde och en bänk. I världens kanske minsta cell. Utan fönster. Ingen tv, ingen radio, ingenting. Inte ens ett skrivbord. Jag kan inte ens föreställa mig hur jobbigt det måste vara. Jag skulle lätt tappa livsgnistan. Så här säger David Isaacs dotter. Men vilken bild lever du av hur din pappa har det just nu? Jag väljer att inte tänka på det. För att då hade jag inte kunnat ha ett fungerande liv själv. Och det måste jag ju kunna ha som en fri människa. Och så här säger en fångvaktare som har jobbat på fängelset. Även David Isaacs bror har berättat hur han känner. Ja, egentligen är det hela berättelsen i sig som är fruktansvärd. Men det som jag reagerar starkast på, det är ju att han inte får tillgång till medicin. Och att han då lider av psykisk ohälsa. Och dessutom går med handbojor dygnet runt. Det är klart som han säger, de går mot döden, de väntar bara in döden. Skakande. Och om du frågar mig, det är för jävligt. Det är helt fel att det finns någon som sitter fängslad utan rättegång. Och vad som gör saken ännu värre, det är att han sitter fängslad i en cell utan fönster, utan dator, utan tv, utan skrivbord. Det finns inte ens en säng. Och han har ingen kontakt med sin familj. Om du är fängslad,
Du ska ändå ha vissa rättigheter. Jag skiter i vad du har gjort. Om du är fängslad, det är inte hälsosamt att du sitter ensam i en cell utan kontakt med omvärlden, utan tv, utan någonting. Det tar mycket på krafterna. Det tar mycket psykiskt, det kan jag lova. Och om du frågar mig, jag tycker att David Isaac borde friges omgående. Men frågan återstår, när kommer det att hända? Kommer det ens att hända? I don't know, man. Men jag hoppas. Det gör jag.